psykiatrin va, Jocke? Nej, nej. Jag är low life. En kvinna kan absolut inte vara smart överlag. Vänta, nej då. Hade inte om det, hade jag sagt sanningen öppet så hade inte någon av er kunnat göra det. Jag har inte mördat någon människa. Jag har levt ett tufft liv. Jocke, vad har du gjort då? Ska vi kolla på din bakgrund om vi ska dra fram förflutet? Ja. Dubbelmoral. Jag tycker att alla som har dåligt förflutet helt enkelt inte ska yttra sig. För alla människor har gjort dumma saker, så är det bara. Speciellt om man är ungefär 30 år som jag är. Varför har du? Har ja, jag bänken. Har allting här. Västerås stad. Här är alla mina papper om ni ska se att jag jobbar inom psykiatrin på Västerås stad. Jag vet vad vi ska starta på talkshow. Typ som Dr. Phil. Ja. Hade jag var Dr. Phil. Jo, du får vara Dr. Phil. För jag pallar inte det här någon mer. Och vad har jag gjort? Ska jag berätta? Jag är dömd för någonting. Jag är dömd för... Jag har förlorat mitt körkort för att jag blev ilurad benzo. Opiater av en tjej som jag trodde var min vän efter skilsmässan för att jag mådde dåligt. Sen satt jag mig bakom ratten och körde bil, vilket var det dummaste jag någonsin kunde ha gjort. Och jag tackar ändå polisen att de tog mig den dagen. Jag har tagit mitt straff, jag har betalat mina böter, det räcker nu. Ja, just det. Jocke, eller Krille, Jacke, så jag och Klen så skulle kunna döda dig. Gör det. Vad står det där? Information till nyanställd, Västerås stad. Så där har ni svart på vitt på att de jobbar i alla fall. Då slapp vi dem. Här ska vi se, här är... Ja, jag kanske ska visa mitt lösenord in till min inloggning på jobbet, men... Här. Vård och omsorg. Ser ni mitt namn där? Jessica Mangal. Min inloggning på mitt jobb. Där jag jobbar med missbrukare. Och ja, men alltså ni som håller på här. Ni måste ändå fatta lite att... Ska jag behöva sitta så här? Nej. Liksom, och sen när jag var trött på att... Jocke, visst, Jocke kommer in och skriver. Men, vad fan. Helt ärligt, nu ser ni ju själva er. Att det var han som blandade sig i det här jävla bråket. Det är han som kommer med sina grejer. Jag har inte ens skrivit något sånt till Jocke överhuvudtaget. Medicin. Så att skit i det nu. Det är det som är problemet. Jag tänker inte blanda in Jocke i det här. Och Jocke har ingenting med det här att göra. Men om han kommer in och skriver massa skit, då är det han automatiskt som har blivit inkopplad till det här. Så är det bara. Sen läser man, går man in på vård och omsorgs, där man pluggar linjen. Ser du, så fort folk kommer in, Jocke vet. Men där är det så här 12-åriga biten som Jocke fanns. Ja, samma. Det här med vård och omsorg och psykiatri också. Man kan skaffa sig... utöka sin kompetens när man har gått ut som undersjuksköterska. Man kan jobba inom psykiatrin. Jag älskar att jobba inom psykiatrin och demens. Just demens. Jag älskar det. Jag brinner för det. Det är mitt yrke. Jo. Vem fan ska då sitta och säga att jag är en jävla white trash som lever på SOS? Och för det första så är man inte white trash bara för att man lever på socialen. Man kanske har det tufft i livet. Mm. Men jag personligen har aldrig tagit hjälp av staten. Jag betalar för fan hellre folk, åt folk i SOS när de betalar alla jävla flyktingar i det jävla landet. Ja. Det kan jag tala om för direkt då. Nej, man vet det... Nej, så det räcker nu. Stopp på det här hela skitsnacket. Det räcker. Ja. Jag är bara en människa. Jag orkar inte mycket mer. Skit det här nu. Kolla här. Jag vill inte bråka med Jocke, vilket ni ser här. Och ni ser klart och tydligt att det är han som blandar sig i det här jävla tjafset. Det är samma sak Krille som började allt tjafs. Krille har dock pratat med... Här nu, jag ska inte bråka mer offentligt. Nej. Klart kommer vi ha en osämja tag till framöver, men vi kommer träffas. Jag måste ju få ge svar på tal. Ja, här har Jessica svar på tal på saker och ting ni har undrat över. Och jag lovar er, vi kommer att spela in en video där vi kan bevisa lite mer grejer. Ja, och sen är det så här, jag måste gå igenom en rättegång först i sommar. Ja, men, och sen är det lite grejen med mer så här att jag har snackat med Jessica alltså från i slutet av augusti 8 timmar om dagen. Nästan. Ja, och varit med det hur mycket som helst. Jag ser ingen av de tendenserna folk snackar om Jessica om. Jessica är faktiskt den jag trivs med bäst av alla jag varit ihop med i princip. Hon får mig att känna bekväm. Jag kan vara mig själv helt med henne. Utan att hon ska bli arg och skälla på mig. Alltså jag är mig själv. Jag kommer att avslappna henne och jag älskar verkligen Jessica. Och jag fattar inte varför folk håller på. Låt bara folk vara som de är. Visst, sen om det tar slut, kanske om se om det tar slut om 3 månader, då kommer inte jag sitta och göra en snyft video. Ni hade rätt, nej. Då är det som det är. Visst är det så? Ja.
Men det, jag hoppas inte att du gör det då. Men, Nej, jag hoppas inte det. Och, alltså, det här gör oss bara starkare egentligen. Det var synd att det ska behöva gå så här långt. För att det kan faktiskt... Det håller på att förstöra familjen. Ja, det går ut över familjen. Och jag vill inte... Alltså Jocke, jag vet inte om du är kvar här samtidigt. Jag jobbar som pulverlackerare 10 timmar om dagen. Så jag sliter riktigt hårt i här. Men om Jocke är kvar i liven. Jocke, jag vill absolut inte börja bråka med dig. Du är min bror. Och det är samma också av Krille. Ni är min bror, ni är min familj. Jag orkar inte bråka med mig nu. För det här har varit, tillräckligt har det varit. Och det är inte många som vet om det, men vi har tjafsat en hel del. Mm. Och det är slut med det nu. För jag har annat att lägga fokus på. Har jag nu. Alltså det är andra problem i våra liv nu som är ganska stort. Jag och Krille kommer inte säga ett enda ord för det kommer skada våran bror. Alltså Jocke, det beror på vilket sätt mina skada. Det finns ingenting jag kan bli skadad av längre. Jag har redan gjort alla uttal. Jag har gjort hur mycket som helst på YouTube. Om du är oskyldig för alla saker, varför går du då i försvar? Max Holmbom, jag vet inte om du tar ditt efternamn. Men om du hade haft 50 000 följare på Instagram, närmare 100 000 på YouTube och ungefär 45 000 på Snap, så hade du själv suttit och försökt dementera det folk säger. Ja, rykten och lugner och så. Alltså jag har inte gått ut någonting på social media. Jag har skrivit någon text då, det är allt jag orkat. För att jag har sett hur mycket folk skriver. Alltså jag tar åt mig. Jag är människa. Det gör ont alltså. Du förstår jag inte. Nu kommer... Jag orkar inte stänga av den. Ska jag stänga av live, va? Ja. Ja. Ni ser ju alltså, ni inser ju.